först så tänkte vi ha en plants vs zombies video. Och för er som vill ha en plants vs zombies spelet så ser utsidan ut så här. Och så på baksidan. Och du glömmer inte att gilla och kommentera och ge den här fet tumme upp. Upp, inte ner. Nej. Upp. Mm. Och sen så, ja, vi ska se hur det går. Oj. Nu ska vi börja spela och då har jag denna sidan här uppe och pappa är den här nere. Det blir apelsinen. Ja, det blir det. Jag gillar precis. Ja. Då kan man gilla olika gubbar. Och på höger blir skjuter man. Och på super höger blir. Så går det pappa Larsson. Sköld. Den över där. Sköld är pappas. Den höger flickan av och den andra höger flickan. Och då är det mitt halvmåga i att klicka på i. Det är lite i pappa. Mitt måga i att kunna hoppa. Så som så här. Så så kan jag byta en blå. Så som så här. Kom. Dude! Dude! Det är så här, den här kanonerna och nu var det här som blir så. Så när man trycker på B så åker man ut. Men jag tänkte att vi ska göra något annat idag än att bara trycka på B där. För vi ska ut på utmaningarna. Det är inte först här, jag har fått det här. Jag vet att det är ett coolt spel och det är ju bra.
senare. Sen, ja. Det är det där. Det är en kroppen. Jag dog redan. Du har en svedbund ännu. Vilken? Oh shit! Ah! Det är tur du är med. Det är inte det för varje skönt.
Det är inte nämligen att få den känna, men det är rösta då. Ja. Unna. Vänster knä. Kolla. Så här. Ja, vänster knä. Ser du det? Ja. Ja, vänster knä. Kolla, inte bara. Ser du så? Varför är den här bussen då? Varför är den här? Det är det. Pappa, titta så gott. Det är tydligt. Så här ser det ut. Det är tydligt. Det är tydligt. Det är tydligt. Nästa dag. Ja. Det är jag har. Skicka på. Då går jag. Jag kommer att bedöra dem sen. Kolla här, den är så. Jag dör, jag vill hjälpa. Det är bra att ha en vuxen länge. Bra. Ja. Så att det är lite rankar. Lite sen, så är det. Nu tycks vi en annan sen. Så. Sök jag först då. Jag ska se om. Och detta var slut för idag. Hoppas att ni gillar videon och tumma upp. Så ses vi en annan gång.